Hej Sverige! Här har vi Ocean Reefs Top of the Line Full Face Snorkelmask Mask Aria QR Plus. QR står för Quick Release och maskens nya straps med ett Quick Release-system säkerställer inte bara större komfort utan även lätthet när du sätter på och tar masken. Det fungerar så här. Aria QR Plus har en svart ansiktstätning som förhindrar att störande ljus kommer in när du snorklar på ytan. Masken kommer i tre olika storlekar och fem olika färger och såklart en av de färgerna rosa. Som de andra fullface snorkelsmaskerna från Ocean Reef så har QR Plus en dry top snorkel som förhindrar att vatten kommer in när du snorklar. Ett 180 graders brett synfält och ett patenterat andningssystem som garanterar att masken inte immar igen och att ett potentiellt farligt koldioxid undviks. Actionkamerahållaren som du fäster på snorkeln, som jag precis har gjort här, ingår när du köper Aria QR Plus och den kan användas, tas av och användas som en selfie stick. Masken är också kompatibel med alla andra dedikerade tillbehör från Ocean Reef som du kan hitta på vår hemsida www.diving2000.se. Vad är fördelarna med att använda en full face snorklingsmask? Du hittar svaren i våra dedikerade videor på Facebook-sidan Diving 2000 _Sweden. Ciao!